Jo, ja. Varför jag gör det? Ja, det började i stället. Jag tror att hela konceptet var ju aktuellt sen i tidigare nyheter. Och då började jag med att skriva ut en textrubrik i maj, som jag var den som kunde skriva i. Man var ju lite bort, journalist. Ja. Vi faktiskt gjorde det och nu blev det bra översättning i alla fall och Sture Hansen gjorde det slaget på ett fint avstånd också. Fin recension. Och när då de blev fängslade var det Majo medlemmar som bland annat hur mycket Majo satt i fängelse i vårt stammar. Så deras advokat, Kumason, var det avsett för mig att fråga om. Men nu har jag gett ut hur mycket Majo sex sida av djupen tjockare nu när hela havs textmaterialet. Jag tänkte att det kan man göra. För han hade varit på en hel rad på tysk och en förlag på tysk och vi vågade göra det av rätt förstånd. För att vågade lite in i rad. Så jag tänkte att det kan man göra. Så att det låg av ut den svenska och
och hittar ingenting då. De återkommer under senare de 9 dagar tror jag det är svensk inriktning. Det finns alltså polisen som genomsöker dem. Det är så 3 gånger för polisen. Efter det någonting som de inte säger vad det är för en och över 60 så det är ganska obehagligt faktiskt och Marianne är ju också obehagligt som sitter där i världen så jag hade 500 fullt med poliser som kom 3 gånger under en vecka och vi hade rummet i världen som man läser. Jag hade sånt här kastat skåp med en sån här CFC-rekommendation som man verkar ha till det. Och ändå så körde jag upp med dem till Bergs. Jag skulle öppna den här skogen. Men jag tror att det finns papper, hemlighet, vapen, guld. Det enda vi hade kan jag skapa faktiskt raskan efter 2 gamla hundar som vi hade lagt i sina små kartonger. Det var det enda som fanns i den här skogen. Men det måste finnas någonting någonstans som vi hade sagt. Han har 2 halsbjörn. Det blev fel, det hade alltså inte gått riksplanens tillstånd.